Och då ska vi se om man har fått Excel har frågor. Ja, jag har några frågor. Jag tänkte prata i den här micken som inte sitter och pratar tillsammans. Det är utmärkt. Jag tror det blir bäst, men ni får säga till om jag ska sätta mig närmare. Ja, Josefin. Jag tänkte fortsätta prata lite om det här med minnesbilder och sådär. Mm. Det här som du har berättat om mm. ska jag ha skett i november förra året. Ja. Var ett tag sedan. Yes. Och jag tycker du har varit bra med transparens vad det gäller missbruk och mm. bens och så vidare. Mm. Så jag tänker inte grotta så mycket i det. Nej. Och det här med förvaltarskapet och det hade jag tänkt att fråga om och det har ni också tagit mm. upp. Det tänker inte jag grotta om heller. Nej. Men då, missbruk, bens och amfetamin. Min första fråga, gäller det Mell också då som du bodde tillsammans med? Ja. Mm. Brukade ni ungefär lika mycket i samma mängd? Jag brukade nog lite mer. Du brukade lite mer. Mm. Och sen har du berättat då att det här har ju då gjort att du har haft väldigt luddiga minnesbilder, det är svårt att minnas. Mm. Mm. Och sen så har du klarnat. Du har suttit frihetsberövad. Ja. Under tiden du har suttit frihetsberövad, som jag förstår det, så då har du haft tillgång till teknik B. Mm. Mm. Och du har också haft tillgång till förundersökningen. Du har på slutet också gått igenom den. Ja, precis. Mm. Och där är det ju förhören då med Mell och Kim. Mm. Mm. Och sen har du lyssnat på Kim idag, igår antar jag också. Ja. Mm. Ja. Minns du när du ringer polisen första gången? Vilket datum är det idag? Ja, det tror jag omnämnde tidigare, men 11. Ja, precis. Vet du vad du säger då angående fordon som Simon ska ha anlänt i? Ja, jag säger att han anlänt i en röd Golf. Mm, precis. Vet du vad du nämner kring Louise och mängden droger som hon har stulit ifrån Simon? Nej, kommer jag inte ihåg. Med rättens tillåtelse, det är då på sidan 536. Mm. Så har vi då en utskrift från det första samtalet. Och då är det mitt på sidan. Står det, Josefin berättade att Simons flickvän Louise var anmäld försvunnen sedan den 16 januari och att Louise hade stulit 30 kilo kokain från Simon. Mm. Mm. Det var du anger då. Namnger du någon Pontus? Jag tror inte att jag kommer ihåg att han hette Pontus. Nej. Då. Precis. Utan då sa jag hans vickernamn. Mm. Mm. Namnet Pontus, det är någonting som man kommer till. Jag kom fram till det i mitt huvud senare. Mm. Det var ingenting jag fick berättat för mig, utan det var någonting jag senare kom ihåg. Du ger ju också en beskrivning av den här innehavaren av namnet. Mm. Mm. Vet du vad du beskriver i längd? Nej, det kommer jag inte ihåg. Nej. Ganska lång tror jag. Mm. Vi kan ta, det är längre ner på sidan under Glenn Stolt står det där. Får jag bara påpeka att det är en tjänsteanteckning, bara så att det lyfter det och inte förhör. Mm. Och inte uppröst, bara så att det lyfts. Det känns ganska bra. Mm. Men jag får ta detta. Okänd person, man, cirka 22-23 år, cirka 170 cm, blond hår. Mm. Känner du igen det nu när du läser? Mm. Ja. För mig så är jag de flesta långa, för jag är inte så lång själv. Mm. Mm. Precis. Nej, och jag kom... Jag förstår. Nu sa du ganska lång. Men... sen har jag en fråga. Du berättade på i princip allas frågor här att ni diskuterade skulden innan Kim kom. Mm. Men visste Kim att han var skyldig pengar? Fick du den uppfattningen? I lägenheten på Bolinberg? Nej. Okej. Okay. Det kan jag säga. Där har du sagt något annorlunda. Okej. Okay. Du har. Det är på sidan 566.
i förhör. Och det är högst upp. Jag kan börja läsa från början där. Om alla är med. 566 var det där. 566 i min paginering, men jag tror vi har samma. Vi har nog samma. Ja. Är det någon som förklarar för honom vad som kommer ske liksom och vad han ska göra? Nej, de nämnde ingenting. Så han vet egentligen inte varför han inte bunden då. Han visste att han var skyldig pengar. Det har man sagt. Ja, det är någon som har sagt det till honom tidigare. För han visste ju inte. Ja. Jag slutar läsa där. Jag tolkar det som att Kim där visste och förstod att han var skyldig pengar. Mm. Vad har du för kommentar till den uppgiften idag? Det var nog någonting jag sa för att jag trodde det. Då. Du trodde det då? Som sagt, jag var drogpåverkad under hela det förhöret tyvärr. Okej. Okay. Okay. Det är som jag sagt, mitt allra första och mitt andra sa ganska luddiga. Mm. Så egentligen så är det att de minnena som du hade då, de gills liksom inte idag. Vissa av de minnena är ju samma, men inte allt. Nej. Men sen har du som bortträngda minnen då, som har kommit fram under tiden. Exakt. Du har suttit häktad. Ja. Som bara har kommit fram. Ja, jag förstår. Det här med att koppla Pontus till Narnia, grundas det i någon slags dokument eller dokumentation som du har? Hur menar du? Nej, men som jag tolkar dig så har du gjort kopplingen egentligen utifrån wiki-kontot och hans utseende kanske primärt. Nej, jag har ju träffat honom i att jag har pratat och skrivit med honom där på wiki under hans, som jag påstår, namn Narnia. Mm. Och det har varit, som sagt, jag satt och väntade på honom i över en timme en gång. Mm. Och då skrev han, jag är på väg. Och sen så var det en gång jag mötte honom som han sa, men jag är blond och jag kommer från elsparkcykel. Okej. Okay. Och då mötte jag honom. Mm. Men har han alltid kommit själv? Någon gång har han kommit med någon annan som jag inte vet vilka det är. Nej. Och inte har sett förut. Nej. Har han någonting sagt till dig? Jag är någon. Nej, inte så. Nej. En sista fråga. Mm. Mm. Du säger ni är ute i Kårsta i oktober. Inte med på festen, men ute i huset. Ja. Ja. Fanns det massa amfetamin och droger i huset där redan i oktober? Ja. Det fanns det. Ja. Så måste jag ha mer frågor. Tack. Mm. Jag kommer kvar till Basso. Ja. Josefine. Jag tror att du gör alltså, det kanske, om du vill så får du titta fram i kameran, även om jag ställer på mig, eller så får du titta hit på mig. Jag kan titta på dig. Ja, okej, okay. Ja, det är bra. Du, jag tänker, under förundersökningen, det hålls väl, hur många förhör hållt det med dig? Har du något minne av det? Nej, men det är väl 5 stycken säkert. Cirka 5 stycken? Ja, jag tror. Ja. Det är lite uppgifter som du har lämnat idag som, jag kommer behöva stämma av det med uppgifter som du har lämnat i förundersökningen eftersom att det korresponderar inte. Du har varit med om den övningen tidigare när mina kollegor har ställt frågor. Vi kan börja med, det stämmer väl att du namnger lite olika personer i förundersökningen, men sen finns det en person som du inte kan namnge helt enkelt i lägenheten på Volynvägen. Ja. Det är korrekt. Ja. Och han har väl lite genomgående kan man säga benämnt som den fjärde personen, den okända personen. Mm. Det stämmer. Ja. Ja. Och sen har du senare, jag tror att det är inför sista förhöret, fått uppgift om att den polisen misstänker är den personen. Han heter Viktor, eller hur? Ja. Ja. Så att vi är överens om du och jag att namnet Viktor är ingenting som du har känt till. Yes. Ja. Och vi är överens om att smeknamn på den här personen är ingenting som du känner till heller. Precis. Ja, ja just det. Och sen har du fått lite frågor om hur den här personen såg ut naturligtvis. Det är ganska självklart i en brottsutredning. Mm. Alltså att du får försöka beskriva den här personen till utseende. Mm. Hårfärg, längd och så vidare. Mm. Vet du mer dig då vad du har svarat hur den här personen skulle se ut? Ungefär? Lång och mörkhårig om jag inte minns helt. Ja, lång och mörkhårig. Mm. Mm. Och det är din minnesbild att personen är lång och mörkhårig. Ja. Jag tror att du har sagt att personen i fråga är längdmässigt. Mörkhårig har du ju beskrivit
honom som. Mm. Det är vi nog överens om. Men sen när det beträffande längden så har du sagt att det kan vara ungefär lite som Pontus. Kanske 1,75-1,80 centimeter har du lämnat uppgift om i förundersökningen. Mm. Kan det vara korrekt att du har lämnat sådana uppgifter? Ja. För rättens kännedom så kan jag bara säga att det är i samband med det andra förhöret den 10 mars som de uppgifterna lämnas. Att den okända personen är 1,75-1,80 och mörkhårig så att säga. Men okej, då är vi nog överens om den saken. Sen har du ju lämnat lite uppgifter om att på något sätt så hade du en känsla av att eventuellt skulle den här personen, den okända personen om vi säger så, vi använder oss av det som är liksom vad du minns av den här händelsen. Va? Ja. Den här mörkhåriga personen som är okänd för dig skulle kunna ha en koppling till ett Wikikonto, eller hur? Mm. För att du har droppat namn på olika Wikikontos och alias då så att säga på Wikir. Och ett alias som nämns det är det här WAG184. Yep. Ja. Du får fråga, har du träffat den personen, WAG184? Nej. Nej. Så att du vet inte vem, hur den personen ser ut heller? Nej. Nej. Och sen under utredningen, precis på samma sätt som nu, fast jag skulle säga att jag kan inte ens räkna hur många gånger du får frågan, fanns det kniv, fanns det pistol, fanns det gevär och så vidare. Och idag så säger du har ingen minnesbild av att det skulle ha funnits något vapen med i bilden, eller hur? Mm. Men vet du med dig om, för jag menar, du känner ju till påståendet. Påståendet är att det ska vara ett hagelgevär. Mm. Och det är ju liksom, nu sträcker jag ut armarna, det är en ganska lång sak allt som oftast. Ja. Och det kan man ju tänka sig att om man gör iakttagelser i sitt eget vardagsrum. Mm. Ett stort hagelgevär, det skulle man nog kanske. Så att, är det minnesbild bara att den kan ha försvunnit eller så vitt du minns så har den här fjärde personen inte haft något hagelgevär. Vad skulle du säga om den? Jag kan idag inte minnas. Nej. Jag tror att du går lite längre i det avseendet och om jag får vara då lite petig här. Om möjligt är detta kosmetika i sammanhanget. Herr ordförande. Du får flera frågor om det här i olika förhör, Josefin. Mm. Och då uppehåller jag mig till förhörsuppgifter i det tredje förhöret. Och det är hållet den 23 mars. Och självklart kan inte du komma ihåg exakt vilka frågor som ställdes och vilka svar som lämnades då. Så att jag läser väl innan till. Vilken sida är vi på? 649 och framåt. Och det är sista meningen där. Just det. Och sen har vi fått information att ett skjutvapen har varit synligt på platsen här. Mm, svarar du. Att det är en av killarna som håller ett skjutvapen. Ja, det är ingenting jag minns. Nej, nej. Du har ju sagt att du inte har sett något skjutvapen. Nej, nej. Jag minns inte att jag har gjort det så att. Och sen lite längre ner fortsätter man på samma tema då så att säga. Mm-hmm. Men då är det inget minne av något skjutvapen. Nej, nej. Så då kan det ändå vara ett skjutvapen med. Nej, svarar du. Men du har inget minne av det. Ska jag tolka det så eller? Ja, så kan det. Här känns det som att du får frågor efter annan och liksom förhörsledaren vill ju här förklara att du har ingen minnesbild men skulle det inte kunna finnas ett vapen men det känns ändå som att du stänger igen den dörren. Mm. Alltså med handen på hjärtat, Josefin, det är ditt eget vardagsrum. Vad är det för avstånd mellan dig och den fjärde personen? Vad är det för avstånd? Ni kan inte minnas. Nej, men är det 1 meter eller 2 meter eller? Är det stort vardagsrum eller? Jag och Mott är inte jättebra men... Ja, alltså allting hänger ihop. Hela köket och vardagsrummet är som ett. Ja. Och det är alltså från en vägg till en annan, kanske är 10 meter. Ja. Men vart jag stod, jag tänkte. Ja.
Men i den mån som du har bevittnat den här fjärde personen, den mörkhåriga killen, så du har inte sett någon hagelbrakare i handen på den personen? Jag kan inte minnas det. Nej. Sen har jag förstått det som, och det hedrar dig naturligtvis, att du ömmar för Kim och att du så att säga vill, du vill ge honom upprättelse. Mm. Det är viktigt för dig. Mm. Okej. Okay. Om vi då övergår återigen till temat, vi pratar temat den fjärde personen. Mm. Idag så säger du att den här fjärde personen är Viktor. Du får ju namnet Viktor under utredningen. Mm. Och idag så säger du det. Inte med utgångspunkt för att du har tittat i rättssalen. För att du har inte sett honom tillräckligt väl, vad jag har förstått. Nej, jag har bara sett honom bakifrån. Ja, just det. Utan det är med ledning av saker och ting som du har läst dig till i förundersökningen, så att säga. Det stämmer. Ja, det är ungefär så du uttrycker idag. Och känner du så att säga att den här beskrivningen då, den mörkhåriga personen? Nu har han ju rakat av sig håret, så att, ja. Och vad han har för hår, för nu syns inte jättebra för honom. Nej. Men jag skulle fortfarande säga att han är mörkhårig, ja. Okej, men alltså de bilderna, jag ska ta fram lite bilder sen i förundersökningen, vad som finns på honom. Men har du sett bilder på honom i förundersökningen som du skulle säga är mörkhårigt? Ja, alltså mellanbrunt. Brunt för mig är mörkhårigt. Aha, okej. Okay. Den här händelsen då, om vi tar tidsperspektivet på det. När skulle du säga att det här inträffar på dygnet? Har du någon uppfattning om det? Nej, det var ju på kvällen. Ja. Det vet jag, det var mörkt ute. Det var inte mycket människor, det var nästan inga människor ute alls, så det är ju senare på kvällen. Ja. I vanliga fall så vid den tiden, en måndag, så brukar det vara ganska mycket folk som rör sig. Så kommer hem från jobbet och så, men det var rätt ödelagt i den tiden. Mm. Men tror du att det är vid 8-tiden eller 11-tiden eller? Så 8-tiden är ju fortfarande folk som är mycket i rörelse, som är ute med hundar och grejer, så jag skulle säga senare. Mm. Jag ska återkomma lite till den saken om möjligt senare. Men om vi då går in på den här fjärde personen, vilken funktion vederbörande hade i lägenheten, vad den fjärde personen har gjort då. Mm. Så säger det, om man får sammanfatta det idag, han är med och slår, eller hur? Mm. Han är med och slår på Kim. Han håller i Kim i armarna när man leder honom ut från lägenheten. Mm. Det är de två uppgifterna. Ja, vad jag kan minnas av. Så vet du minns idag. Mm. Vet du vad du har sagt om den saken i förundersökningen? Om han leder ut så att säga Kim i armarna. När man minns jag inte nu. Nej. Kan det vara så, om du har lämnat uppgifter, låt oss säga om att det är precis tvärtom. Att han inte håller i Kim i armarna utan går bakom den fjärde personen. Att den fjärde personen går bakom. Kan det ha varit på det sättet då? Det kan ha varit. Alltså jag kan inte säga, jag jobbar inte så bra under press. Jag blir väldigt stressad. Jag förstår. Och kan det vara så också att du inte har någon minnesbild av att den här fjärde personen skulle ha utdelat några slag? Nej, det är jag säker på att han har. Ja. Men om du har sagt det till utredarna under förundersökningen då? Ska vi tro på de uppgifterna tycker du, eller ska vi... Vilka uppgifter ska vi tro på? Vad ni ska tro på kan inte jag bestämma eller säga. Nej. Det är upp till var och en. Ja, men har du något... Jag säger vad jag minns. Ja, jag förstår. Mm. Och om jag säger att din beskrivning av den här fjärde personen är att det är en person som är lite mer en backup. Mm. Alltså att det är så du har beskrivit personen. Mm. Men att du inte kan säga att personen har utdelat slag och att det inte är så att personen har lett ut Kim i armarna. Kan det vara så att det är den funktionen som personen har haft? Den fjärde personen så att säga. Den okända. Att personen har gått bakom, eller vad menar du? Ja, att personen inte har varit aktiv. I den bemärkelsen att han har utdelat slag eller lett ut Kim i armarna. Utdelat slag är som sagt rätt säker på. Mm. Okej, men då tror jag att vi får referera till lite uppgifter, så får du ju tillfälle naturligtvis att kommentera dem. Sidan 6, 5, 8.
i förundersökningen, och det är förhöret som har hållit den 25 maj. Så det är det senaste förhöret, Josefin. Ganska högt upp. Kan du berätta en gång till, vilka är det som håller i honom och hur håller du honom? Ja, alltså, det som lämnar är ju Pontus, Simon och, nu vid det här laget har du fått namnet Viktor av utredarna. Viktor, han som jag inte visste vad han hette vid tillfället. Jag för mig att även Glenn lämnade. Och så lite längre ner. Så alla lämnar utom du och Mel? Ja. Och längre ner. Det gick i armkrok med honom och en gick bakom. Jag tror att det är han, Viktor, som går bakom. Pontus och Simon går på varsin sida av honom. Isabelle går framför. Mm. Så här får man ju, namnet Viktor, det får du av utredarna. Så att det har ju liksom kommit in i din berättelse genom utredarnas försorg. Mm. Ja. Men här finns det ju en liksom en beskrivning av att den här, för dig då, okända personen ja, är någon som går bakom en klunga av personer som går framför honom. Kan du dra dig till minnes det här förloppet? Kan det ha gått till att den fjärde personen går bakom? Jag tror det under det förhöret. Ja. Ja. Vad tror du varför tror du, om jag säger så här då, att uppgifterna avviker i det här avseendet? Har du någon idé om det? Menar du idag? Ja. Nu? Mm. För att jag blir totalt nollställd av att sitta i det här rummet med massa människor. Ja. Och alla frågar mig saker. Ja, just det. Det blir en stressfaktor så att extremt. Säga. Ja, extremt. Ja, men jag förstår. Den här beskrivningen att den fjärde personen var lite som en backup. Är det någonting som känns bekant i din värld? Alltså att den beskrivningen... Alltså alla var ju delaktiga. Och det är liksom... Jag vet inte, jag tappar bort mig. Ställ frågan igen. Just den här beskrivningen av den här okända personen, den fjärde personen som varandes en så kallad backup. Ja. Är det en beskrivning som du känner igen? Är det någon beskrivning du har lämnat under utredningens gång? Så att det inte är jag som formulerar så att säga dina tidigare minnesbilder. Nej, men det stämmer. Ja. Att personen kan ha varit med en backup, men att personen slog fortfarande Kim. Mm. Då ska vi ta den uppgiften också då. Sidan 623 i förundersökningen. Då är det förhör som jag hållit med dig den 10 mars. Du har ju sagt att det här första förhöret, det var vanskligt eftersom att du var drogpåverkad så att säga. Och därför försöker jag liksom undvika det förhöret. Mm. Men om vi säger så här då. Här får du... Ska du beskriva då vad det är som händer på 623? Josefin, står mot köket så att den kortaste delen står mot köket. Och då blir det liksom en del av soffan. Är inte med ryggstöd? Nej. Det är där hon slår honom. Och Glenn slår till honom så att han ramlar ner. Ja, så att det kan ju komma från olika. Vad är det för typ av soffa? Är det tygsoffa eller? Ja, det är en tygsoffa. Tygsoffa. Och här tror jag alltså att man får dra slutsatser. Vad jag har förstått av din berättelse. Du beskriver det här initialskedet. Att Glenn slår ner honom. Mm. Eller hur? Och det är väl det du berättar idag också. Mm. Ja. Och så kommer det efterföljande lite längre ner då på sidan. Men det som sagt, jag försöker komma ihåg så mycket som möjligt. Minnas så mycket som möjligt och det går. Och vad gör det andra? Är det någon mer? Någon mer som utdelar slag mot Kim när han ligger ner? Och då är ditt svar. Inte vad jag minns. Då kunde jag inte minnas där. Nej. Och jag skulle nog säga att beträffande den uppgiften, alltså slag, den
introducerar du inte i de här förhören. Och det är därför jag tänker, kan det varit något annat, den här backup-grejen att man håller i? Eller, alltså förstår du vad jag menar? Just det här med slag, eftersom att det verkar vara en tydlig minnesbild hos dig idag. Men inte då när det var närmare själva händelsen. Mm. Kan det också vara någonting att man i ditt sinne på något sätt att du bara liksom försöker få bitarna att gå ihop ära och att du säger en sån sak, men att minnet spelade en spratt, ett spratt så att säga idag och att det kanske är det här som är det lite mer tillförlitliga. Ja, det kan stämma. Mm. Jag tänker så här, jag förstår och precis som jag sa, jag har ju respekt för tanken om att du så att säga vill ge Kim upprättelse. Det är ju liksom, det är väl temat för hela din medverkan i det här målet mer eller mindre, eller hur? Alltså det är ju därför du har liksom pratat, för att du vill ge Kim upprättelse. Mm. Men kan det vara så också att du liksom på något sätt tar intryck av hans berättelse för att du är så stark ummar för hans sak, så att säga. Nej, det skulle jag inte säga. Nej, du tycker inte det? Nej. För att de här sakerna som jag beskriver nu, mm. du vet det här med vem det är som utdelar slag och, mm. och sen att man inte vill så att säga stänga igen dörren för beträffande det här hagelgeväret och så vidare. Den berättelsen du berättar idag, mm. den går ju mer i Kims riktning. Efter att Kim har varit hörd i det här målet, men det du har lämnat i upprepade förhör under förundersökningen, tänker jag. Mm. Det går ju liksom i en annan riktning. Förstår du vad jag menar? Mm. Kan det vara så liksom att med handen på hjärtat, att man tar lite intryck? Det är kanske mänskligt, tänker jag, i mitt stilla sätt. Ja, det är väl mänskligt. Ja. Men alltså, vad jag kan minnas, mm. så har han fått slag av samtliga. Ja, okej. Okay. Mm. Men du minns inte det tidigare då, så att säga? Nej, det är mycket saker som jag inte minns under förhören. Det är mycket saker jag inte minns idag. Mm. Mitt minne är inte min bästa vän. Nej. Aldrig varit. Okej. Okay. Där stannar jag där då. Mm. Robert Bergström. Mm. Jag tycker att vi ska se om jag kan sitta så du ser mig. Ägon, vill du hoppa åt mig? Du, jag tänkte börja och fråga dig om din relation till Louise Wester. Hur känner du henne? Eller känner du henne? Ja, så vi träffades för första gången när vi var tonåringar. Mm. Genom en gemensam vän. Har ni varit kompisar? Har ni varit kompisar? Jag och Louise. Mm. Ja, till och från. Mm. Och när var senast du träffade henne? Det var nog på hennes... Jag tror det. Jag är inte helt säker. Nej. Men jag träffade henne mer efter. Har du haft någon kontakt med henne efter det? Det tror jag inte, nej. Det verkar minnas. Inte verkar minnas. Och din uppfattning om Simons relation med Kim? Mm. Är det att de har varit kompisar? Ja. Alltså när jag träffade dem tillsammans i huset så verkade alla vara vänner där. Mm. Och sen så beskrev du att Simon och Louise hade varit hemma hos dig och tagit några grejer i pant. Mm. Vad var det för grejer de tog? De tog en jacka jag fick ärva efter min mamma när hon gick bort och sen en högtalare. Mm. Hur kändes det då? De tog jackan du hade fått ärva av mamma? Det var jättetråkigt. Jag var jätteledsen. Men de sa att de skulle ta väl hand om den tills skulden var betald. Och jag vet att idag ligger den i ett förråd. När fick du veta att Louise var borta första gången? Det var i januari tror jag någon gång. Mm. Kan det vara där omkring 16 januari när man tror att hon har försvunnit? Ja, jag tror att jag kommer inte ihåg helt och hållet. Nej. Och den informationen, vem får du den ifrån? Jag vet inte om den kom ifrån Mel från början eller om den kom ifrån Pierre från början. Nej. Och min kollega läste ju upp den här tjänsteanteckningen från när du har ringt polisen. Mm. Och där har ju du sagt att Louise har stulit 30 kilo kokain från Simon.
primecrime.se. Är det någonting som Pierre hade sagt till dig också? Eller det, det minns jag inte. Men du har fått den på något sätt hade det kommit fram att hon hade stulit någonting. Från och Simon? Jag till att det var det, att det var därför hon var borta. Ja, och tänkte du att Simon var förbannad på Louise? Ja. Mm. Okej. Okay. Att han hade någonting med hennes försvinnande att göra? Ja. Innan du ringde polisen här den 11 februari, mm. visste du om då att man hade varit i Kårsta och gjort en husrannsakan? Nej. Inte det? Nej. Visste du att Simon hade blivit frihetsberövad? Nej. Nej. Jag ska bara be att få läsa upp i samma tjänsteanteckning, sidan 536. Så har du sagt, Josefin berättade att polisen hade varit i huset i Kårsta och att polisen hade beslagtagit mycket narkotika. Kan det vara så att du visste om att de hade varit i Kårsta? Ja, jag tar det om jag sagt det. Du har sagt så. Jag ringde till polisen. Ja. Mm. Och den här händelsen på Volymvägen, kommer du ihåg vilket datum det ska vara? Nej, jag kommer inte ihåg datumet. Nej. Kommer du ihåg vilket datum polisen nämnde för dig i samband med förhör? Att det ska vara? Ja, slutet av november tror jag. Ja. Och du har berättat att du skriver till Kim på Snapchat. Mm. Han är någonstans i närheten. Mm. Och sen går du ner och möter honom. Mm. Vart möter du honom någonstans? Utanför, det ligger en som heter Ullna Livs där. Mm. Det är som ett torg. Utanför där möter jag honom. Är det nära din lägenhet? Ja. Hur länge skulle du säga att du är borta från lägenheten? Handlar det om någon minut bara? Det handlar om några minuter, kanske 5 minuter. Mm. Okej. Okay. Och sen fick du frågan av min kollega alldeles nyss. Men jag tror att han återkopplade gällande. Vad klockan är på kvällen. Mm. Och nu sa du att det var inte mycket folk ute. Det var senare än 20, tror du sa. Ja. Ja. Minns du vad du har sagt om det i förhör, vad klockan är? Nej. Nej. Ingen aning. Det finns på sidan 541, mitt på sidan egentligen. När skedde det här på dygnet? Det var på kvällen, det var mörkt i alla fall. 19-tiden kanske. Har du sagt då i alla fall? Mm. Men det är som sagt mycket som jag har sagt i det första föret. Mm. Det är nog mycket gissningar när det kommer till tidspunkter och längd och mått och så vidare. Okej. Okay. Men har du korrigerat den uppgiften då i något senare för det här? Nej, jag kommer ju knappt ihåg mitt första förhör. Nej. Men du, första förhör, för du greps ju på morgonen, eller hur, den 24 februari? Jag tror klockan 9 eller något sånt där. Yes. Hur var det sen då? Fick du vänta in din advokat eller satt han på polisstationen? Och vänta? Nej, jag fick vänta in honom. Ja, för så vet jag kan se så är det klockan 2 så kommer han. Ja, precis. Så först så får jag... de börjar ju och sen frågar om jag vill ha försvarare och säger ja. Mm. Och så får du vänta några timmar på att ja. Det kommer. Ja. Och det har man ju också varit inne lite på, men just det här med slag. Du säger nu att antalet slag Kim fick, det går inte att räkna på 2 händer. Men visst är det så att det har inte du nämnt i något polisförhör? Säkert inte. Alltså allting gick väldigt fort och han fick mycket stryk. Men just det med slag, det har du inte nämnt i polisförhör så vet jag kanske. Mer än att Glenn har slagit honom. Ja, då har jag inte fått frågan antagligen. Var det så som, jo frågan har ställts vad man gjorde. Men var det så som Kim sa också att det var släckt i lägenheten? Nej. Det var det inte? Nej. Nej? Okay. Det var, de flesta lamporna var släckta men jag hade 2 lampor tror jag i vardagsrummet som var tända. Sen är det. Får jag sista bara för ordningens skull. Okej. Okay. Josefin, bara för ordningens skull. Det hålls ju så kallade fotokonfrontationer i förundersökningen. Du vet, man lägger upp massor med fotografier och så får man försöka peka ut personer. Mm. Och då vill jag bara för ordningens skull säga att du har inte fått en fotokonfrontation som rör Viktor. Nej. Nej, det stämmer. Men det finns ju en annan persons fotokonfrontation som rör där Viktor. Och där finns det ett fotografi på Viktor. Mm. Har du sett det fotot? Är det nej, fotot? Jag har inte fått det fotokonfrontationsblocket. Nej, du har inte fått det. För att jag kan bara informera dig om hur det fotot ser ut då. Mm.
det ser ut. Och det är på aktbilaga 340 sidan 13, protokollbilaga 3. Nu måste jag fråga om det är sekretessbilagan som vi pratar om här. Oh. Kan det vara det? Det kanske är det. Så ska vi nog stänga dörren. Kanske är det, men är det... Alltså mer för... Ja. Jag kan bara förevisa henne från min dator. Så kan vi det går bra. Och ja. Det är ju Viktors bild. Jag vill inte att du visar några fler bilder. För det är ju för de andra. Men du kan titta på, för det är egentligen det passfotot som vi har i förundersökningen. Ja, men jag såg det. Ja, Viktor. Mm. Jag bara berättar en sida. Så kan jag visa. Vad säger du? Ja, det är inte mörkårig där, men hårbotten är mörkårig. Ja, okej. Okay. Men skulle du beskriva den killen? Jag kan inte, nej inte idag, nej. Men jag kan inte placera honom heller riktigt. Så. Nej. Jag stannar så. Har du kort Lindholm? Tack så mycket. Hej Josefin. Hej. Går det bra att sitta, jag tänker bara så att ljudet går in i din mic? Ja, jag kan hänga lite. Du kan hänga lite. Eller vill du flytta till någon annan plats här? Nej, men så länge du känner... Man hör ljudet, jag tänker på inspelningen så att det blir... Ja, när ljudet gör det är ingen problem. Då sitter jag gärna kvar. Mm. Ja, du har ju berättat att du hade ett tungt missbruk den 15 november och vad jag förstått så fortsatte det hela vägen fram tills att du häktades. Ja. Ja. Och du var också påverkad den aktuella dagen. Ja. Mm. Och det blir ju ändå ganska tydligt nu under förhöret att du har vissa svårigheter att minnas helt enkelt. Och det är lite rörigt. Men... Jag har antecknat att du berättade här idag att du gick in i sovrummet, du fick buntband, silvertejp och en strumpa av Mell. Mm. Är det korrekt? Ja. Vet du vad du har berättat kring just den här delen i utredningen? Jag tror att jag sa från början att hon kom ut och lämnade. Mm. För du har ju sagt också just första förhöret var det rörigt och du var påverkad. Mm. Men du har ingen närmare uppfattning om vad du har sagt precis där. Nej. Nej, då får jag med rättens tillåtelse lyfta fram det. Då är det först och främst sida 546. Mm. För då menar jag att det avviker då, för du säger här nu att Mell var ute och lämnade det till dig som jag förstod det då. Men här står det då att på mitten, det är ett ganska tjockt stycke som börjar med män dom. Men de får buntband av Mell, mitt ex då, som de sätter fast en tans handleder. Då får han... Ja. Vilken sida var det? 546. 46. Där. Okay. Kan vänta, har alla fått upp sidan? Mm. Ja. Men de får buntband av Mell, mitt ex då, som de sätter fast runt hans handleder. Då får han även silvertejp av henne. Och sen så säger du också... Samma förhör, för man pratar om det här igen, på sida 559. Och då är det ganska långt ner på sidan. Jag tänkte börja läsa från förhörsledaren och sen kommer de med silvertejpen då. Ja, och det är Mell som kommer med silvertejpen. Ja, svarar du. Och det var uppgifter du lämnade i ditt första förhör. Mm. Vet du vad du har sagt om den här silvertejpen i det andra förhöret? Jag tror inte att det är Mell som har lämnat den i alla fall. Det är jag som hämtar den. Mm. Du säger att det är du som hämtar den, det stämmer. Och idag har du berättat att du hämtade den i sovrummet. Mm. Vet du vad du sa att du hämtade den i förhöret? Jag kan ha sagt att jag hämtade den i förhöret. Okej. Okay. Ja, jag hade silvertejp både där och i sovrummet. Så. Mm, precis, och det har vi också sett i förundersökningen att det finns på båda ställena. Så i andra förhöret då medger du att det är du som hämtar silvertejpen. Mm. Och då är Mell inte inblandad i den silvertejpen, är det korrekt uppfattat? Det är korrekt. Utan då ska du ha hämtat den själv i förrådet. Ja, antingen i förrådet eller så hämtar den i sovrummet. Mm. Ja, men det stämmer överens med vad du har sagt i det förhöret. Men du säger som sagt också här idag att du fick buntbanden av Mell nu när du kom in i sovrummet. Ja. Ja. Vet du om du har lämnat någon annan uppgift om att det är du som har gett Mell buntband? Jag tror att det
Nej, inte att jag har gett henne. Det inte verkar minnas. Ska jag med rättens tillåtelse då ta upp sidan 619. Primecrime.se. Då säger du Josefin då, 1, 2, 3, 4, ja, och buntbanden gav jag ju Mell. Man har pratat ganska mycket om just det här, utan att vara väldigt intresserad av kring just den här frågan. Ja, angående buntbanden. Buntbanden och silvertejpen och så. Så det är därför det finns ganska mycket delar det. Och du har lämnat ganska olika uppgifter. Du berättade att du var i vardagsrummet. Ja. Och att du gick in i sovrummet för nu för att hämta silvertejp och buntband. Mm. Har du nämnt att du har varit i sovrummet tidigare i utredningen? Ja, i slutet av hela förloppet. När man har gått tror jag att jag har nämnt det. Okej. Okay. Precis som jag nämnde idag. Men i samband med som sagt, för att Mel har ju sagt att du har varit in och hämtat alltså buntband i sovrummet. Och då har du liksom vidgått att du har varit inne i sovrummet i samband med det tidigare. Ja, då får jag låta. Att hon gav mig buntbanden i sovrummet. Mm. Jag menar att det ändå inte riktigt överensstämmer vad du har sagt. Så då får jag referera till sida 649. Mm. Vi börjar från stycke 8. Och då är det någonstans stycke 8 då, Josefin. Ju inte ens, om jag inte missminner mig helt, så var det ju hon som sa att hon hade buntbanden. Mm. Jag vet i alla fall att det var hon som gav dem till dem. Mm. Ja, okej. Okay. För jag var aldrig inne i sovrummet nämligen. Nej, och där kan jag säga att det är efter att jag har läst förhöret med Mel som det har klarnat angående att hon var i sovrummet. Och att jag gick till sovrummet för att hämta dem. Men fick dem av henne. Okej. Okay. Men då förstår inte jag hur det här hänger ihop med silvertejpen då. Som du också, när du ändå har blivit klarare så att säga. Mm. Medger att du har hämtat ett förråd. Men idag så säger du att du har hämtat både buntband och silvertejp inne i sovrummet. Ja, jag är rätt säker på att jag hämtade silvertejpen i sovrummet också, ja. Så varför har du uppgivit i ditt andra förhör att du har hämtat den i förrådet? Ingen aning. Okej. Okay. Kim fick ju frågor om han hade någon mössa på sig när han lämnade lägenheten för att täcka huvudet då, som det finns tejp. Mm. Och han säger att han inte hade något sånt. Mm. Och du har inte nämnt någonting om en mössa. Men du har inte fått några direkta frågor. Har du någon minne om att han hade någon mössa på sig? Jag har nämnt att jag trodde att de satte på honom en mössa. Mm, precis. Har du nämnt något mer exakt kring vart den här mössan kommer ifrån? Nej, jag minns inte. Jag minns inte. Då får jag med rättens tillåtelse ytterligare en gång referera till förhöret. Då är det sidan 585. Mm. En, två, tre, fyra, fem. Josefin, ja. Och jag tror fan till och med att hon fick, att de fick låna en mössa av Mel. Som de satte på honom. Så här har Mel varit och lånat ut mössor också. Ja, det är nog jag som har tagit en mössa. Eftersom att vi båda bodde där tillsammans så var det säkert hennes mössa som jag i sådana fall gav till dem. Eller de fick låna. Okej. Okay. Som jag har läst första förhöret, då nämner du ganska mycket om att Mel har varit med och lämnat över silvertejp och buntband. Men du nämner inte att du har lämnat över någonting. Nej. Du har inte beblandat med den silvertejpen förutom den lilla tejpbiten som du satte på. Ja, jag har ju, alltså vad jag minns idag så gav jag ju dem silvertejpen. Ja. Mm. Vad jag minns då, nej. Och jag ska även vara ärlig och berätta, jag var väldigt arg på Mel i den vevan när jag blev anhållen och var i mitt första förhör. Ja. Precis, jag tänkte faktiskt också fråga dig. För er relation, den tog slut den 15 februari, är det korrekt? Och det var ganska tumultartat. Mm. Stämmer det att Mel via en granne faktiskt tillkallade polis så kom till platsen? Ja, även jag ringde inifrån. Ja.
Och det finns ju som sagt anmälningar från båda era sidor i det. Så det slutade inte så väl som jag förstår. Nej. Nej. Och 15 februari och sen så ska vi se du 24 februari va? Mm. Hörs du? Så att det inte gått så lång tid sen dess. Nej. Sen tänker jag också så här, du har en dotter har du nämnt. Ja. Hur gammal är hon? 5. 5. Det måste vara tufft att sitta häktad så här nu när du har en sån liten dotter. Mm. Ja. Och också nu sitter här och riskerar ett ganska långt fängelsestraff. Mm. Jag förstår att det är tufft. Var det någonting du kanske tänkte på också när du hamnade i den här situationen? För jag tänker, du ringer ju in. Visste du att du skulle bli gripen så att säga? Fanns det med i kalkylen? När jag ringde och polisanmälde? Ja. Nej, jag tror varken jag eller Mel trodde det. För vi båda pratade under det polisförhöret. Eller tipset. Ja, precis. Ni var båda delaktiga i det samtalet. Ja. Jag har inga fler frågor. Tack just nu. Och kontranterna. Ja, jag har väl några kontrollfrågor, men mina kollegor har ställt många av de frågor som jag tänkte gå in på. Men vi har fått reda på att, Josefin, om du tittar hit. Ja. Att Kim kanske hade en mössa på sig. Och vi har fått reda på då att Kim också var tejpad i munnen. Min fråga är först då. På vilken våning bor du så att säga? Två. På tvåan. Hur tar man sig upp och ner? Antingen hiss eller trappor. Antingen hiss. Såg du de här de människorna som lämnade om de tog hiss eller trapp? Nej. Jag stängde dörren och låste. Du stängde. De kan advokatrantanen rikta mikrofonen på platsen bredvid där lite framåt eller där? Precis. Tack. Ja, jo. Du stängde dörren. Då undrar jag, mössan, kan du beskriva hur mössan var på Kims huvud? Nej. Kommer du ihåg det? Nej. Såg han med sina ögon? Han tittade ju som sagt ner hela tiden. De hade ju inte bundit fast ögon. Ja. Eller bundit fast. Men när han går, när du iakttar att han går ut ur lägenheten, då går han själv? Ja, alltså ja. De bär ju inte honom. Nej, utan han går själv. Så han måste se sina steg. Utan skälet till varför jag då ställer de här frågorna det är att eftersom du lämnar helt annorlunda uppgifter än Kim har lämnat när det gäller Isabels närvaro. Mm. Och Kim har ju som du har hört sagt att han såg en tjej som han inte kunde identifiera först i bilen. Mm. Och du berättar att Isabella har varit där uppe. Så du menar att Kim inte har sett någon tjej där uppe som går ut? Antagligen. Han tittade ju ner i golvet som sagt. När hon kom så var ju den värsta misshandeln över. Ja. Hon tittade, han tittade ju ner i golvet och var bunden då. När Kim går ner eller tar hissen, då menar du alltså att han inte har sett någon tjej överhuvudtaget med honom? Jag kan ju inte svara för hans fråga vad han har sett efter att de har gått ut ur lägenheten. Har du något otalt med Isabella? Nej. Har hon något otalt med dig? Nej. Hur vet du det? Jag ska säga nej, inte, jag vet inte. Nej. Jag tror inte att hon har det. Kan du missta dig för att det är så olika uppgifter som du och Kim lämnar? Ja. Vad menar du med missta mig? Med vad? Du påstår att Isabella har varit där och Kim säger att han inte har sett någon tjej överhuvudtaget förrän i bilen. Men jag vet inte varför skulle jag... Jag minns ju att hon var uppe i min lägenhet. Ja, men du har ju berättat här att du var kraftigt drogpåverkad. Mm. Kan du ha påverkat ditt minne? Mycket kommer jag inte ihåg, men mycket som har kommit till mig efter. Det därför det tog ett tag innan jag nämnde Isabella i förhören överhuvudtaget. Men du var kraftigt drogpåverkad vid tidpunkten? Inte kraftigt, jag var drogpåverkad. Ja, okej. Du har ju i vart fall sagt då att Isabelle kom, som du har sagt att påstår i alla fall, att Isabelle kom när Kim var tejpad. Mm. Vad innebär det så att säga? Han var tejpad runt huvudet och hade händerna fasta med buntan. Ja. Momentant därefter, var det så att alla gick efter det att buntbanden och tejpningen var vid munnen? Ja, de gick ganska snabbt. Ja. Och vad är tidsaspekten där då? Hur menar du med tidsaspekten? Ja, alltså
Går det flera? Du har sagt att hela förloppet tar 15-20 minuter max. Mm. Och först har du berättat att Kim har blivit slagen. Och sen har du berättat att den är buntad och tejpad. Mm. Och när det är färdigt, hur lång tid har det gått då ungefär? Alltså Isabella var väl uppe i lägenheten i kanske 2-3 minuter. 2-3 minuter. Ja. Så att hon har alltså, så vitt jag förstod det, så har hon inte sett något av de här slagen som du påstår. Exakt. Och hon har självklart inte slagit någon heller. Sen sa du någonting om att det du förstod då, att hon förstod inte allvaret. Det sa du på här. Och vad menar du med det? Men jag menar, det är väl att hon skrattade och såg allmänt glad ut. Ja. Men det är väl hennes reaktion. Hon kanske förstod allvaret, men min uppfattning av en människa som skrattar när något sånt där sker och är jätteglad. Mm. Det ja. Nej. Okej. Okay. Du förstår nog vad jag menar. Vi backar tillbaka lite igen då. Jag uppfattade det så att som du berättar, som du påstår att Isabella kommit dit en stund efteråt. Mm. Hur kom hon in i lägenheten? Det var Olof som sagt. Ja. Hon hade varit hur kom man in i fastigheten då? Ja, ibland så är den ena porten inte helt stängd. Den dörren går ibland att öppna. Och du är inte säker på om det var öppen eller inte? Den har ju varit uppe hos mig en gång förut, så jag tror att jag har gett henne koden. Men jag minns inte. Okay. Helt. Men det är bara så att vi kan komma fram till att det finns en kod i ytterporten i fastigheten för att kunna komma in. Ja. Ja. Och hur är det med då din, brukar du låsa din lägenhetsdörr? Ja, för det mesta. Men, som sagt, men nu var det inte. Nej, hela det här förloppet gick ju fort. Men varför var det... Ja, okay. Kim gick in sist. Jag gick inte tillbaka okay. och låste efter honom okay. utan jag fortsatte rakt in i lägenheten. Har du någon ringklocka på dörren? Ja, men den funkar inte. Den funkar inte. Okej. Okay. Mm. Nej, så att vad jag kan då förstå då så att Kim går. Och sen har du sagt på, eller alla går tillsammans. Vad går Isabelle enligt dig då? Hur? Va? Framför. Framför. Framför de här som... Ja. Mm. Och han har, Kim har alltså, ser, han är inte, han har ingen binder. Nej, men han tittar rakt ner ja. När de går ut. Sen så vet inte jag vad Nej. Han har sett och inte sett efteråt. Och han kan ha gått ner för trappan eller tagit hissen. Det här är redan besvarat. Eller hur? Ja. Som sagt, jag var inte med då. Så jag kan inte yttra mig om det. Nej, okej. Okay. Ja, men då har jag inga fler frågor. Mm. Ja, jag har några kompletterande frågor. Ja, är de många? Eller? Nej, de är inte jättemånga. Så jag tycker att vi ska ta dem ja. Nu. Så. Vänta, ursäkta. Jag har en fråga till. Okay. Ursäkta att jag så... Isabelle, jag har... Eller, Josefin, jag har en fråga till. Och det var det att... bara kontrollfråga. Du har alltså inte sett om Isabelle har satt kommit bil eller hur hon har kommit till Nej. Stället. Du vet ingenting hur Isabelle har kommit? Nej. Okej, då har jag inga fler frågor. Mm, åklagaren? Ja. Josefin? Jag har bara några frågor till. Ja, vi har suttit jättelänge nu och du får säga ifrån om det så att du inte orkar. Men annars så tänker jag att vi försöker ta det nu. Du har ju fått en hel del frågor från försvararna. Det lätts upp en del från förhör. Jag tänkte förtydliga några saker bara. Och bland annat då kring Glenn. För du fick frågor huruvida du minns om han satte på buntband eller tejp eller så. Men hur säker är du på vem av dem som faktiskt satte på buntband och tejp? Ja, jag är inte så säker. Alltså, jag kommer inte ihåg. Just idag kommer jag inte ihåg. Mm. Var det någon
av de andra som opponerade sig mot att det sattes på buntband eller tejp? Eller? Nej. Nej. Var det någon av dem som verkade som att de inte var med på just den biten att det sattes på buntband? Nej. Nej. Du har ju precis som har påpekats sagt att du vill att Kim ska få upprättelse. Är det någonting av det som du har berättat idag som du medvetet har hittat på eller ändrat från ditt minne? Nej. Har du idag försökt att minnas så gott du kan ja. Det som har hänt? Mm. Hur känns det då att sitta och berätta om andra medtilltalade, om du har möjlighet att säga det? Om vad de har gjort och så. Har du haft några tankar kring det? Det finns ju en anledning till att jag inte vill att de sitter med. För att då hade jag inte sagt någonting. Skulle du kunna beskriva lite grann kort så att vi förstår hur det känns för dig? Det är för jävligt. Alltså, det är all för jävligt. Mm. Jag vet inte vad jag ska säga. Mm. Har du funderat någonting över hur de tänker kring det du berättar? Jag ska inte förvåna mig om de vill slå ihjäl med hela bunten. Jag vet inte. Ursäkta, vad sa du? Jag ska inte förvåna mig om de vill slå ihjäl med hela bunten. Mm. Och hur kommer det sig då att du ändå berättar? Därför att jag tycker det är fel det de har gjort. Och det är som sagt, ja, jag kanske kan vänta mig ett långt fängelsestraff och få bort det från mitt barn. Mm. Jag har bara lite kvar, Josefin, inte mycket. Mm. Under förundersökningen, när man hållit förhör med dig, har du vid något tillfälle försökt att förminska det som har hänt för att du själv inte då skulle vara visas skyldig till något, nej. Till något värre? Nej. Har du hela tiden försökt att minnas så gott du kan? Ja. Okay. Mm. Lite kort också kring Mel, för det togs upp lite grann att det har varit en konflikt mellan er. Ja. Hur känner du inför Mel idag? Jag ångrar det som hände. Det var onödigt och idiotiskt. Jag tänkte, är du fortfarande arg på... Nej. Nej. Okay. Jag nöjer mig. Tack. Mm. Ja, då fortsätter frågan. Ska vi ta Karlstedt först kanske? Ja, ställ dig om du har... Ja. Jag är inne på det temat som åklagaren lyfte. Har du tänkt någonting på konsekvenserna för dig själv efter att du avtjänar eventuellt fängelsestraff? Ja, hur ditt liv kommer se ut då? Jag är säker på att jag kommer behöva lämna Stockholm. Skydda mina personuppgifter. Kanske byta namn. Jag är rädd. Du är rädd? Ja. Mm. Och sen en avslutande fråga. Ska du beskriva för rätten vad som hände när du blev frihetsberövad på Solnaresten? Efter att de hade hämtat dig. Jag försökte spräcka skallen genom att dunka huvudet i väggen allt jag kunde. Mm. Fick du träffa läkare efter det? Nej. Fick du mediciner? Nej, mina vanliga mediciner som jag alltid äter. Mm. Ja, tack. Stanna där. Mm. Alltså någon fråga bara med anledning av den här kompletteringen som kom från åklagaren. Och vi är tillbaka då på de här buntbanden och den här silvertejpen. Om du orkar med någon fråga till om det. Du har fått några redan.
det är ju så, Josefin, att du har ju fått den här frågan i förhör. Och du har svarat på vem du tror det är som har satt på de här buntbanden och den här silvertejpen. Det är korrekt, va? Ja. Minns du det? Att du har fått primecrime.se. Någonting. Nej. För nu ställer ju åklagaren frågor till dig och som i princip säger, men du, skulle det inte kunna vara så att Glenn är inblandad i de där buntbanden och silvertejpen och då öppnar du för det? Får du en känsla av att det är det svaret som åklagaren vill ha? Nej, alltså jag glömmer inte vad jag vet och vad jag minns. Inte satt buntband eller silvertejpat. Nej. Och det är ju så du har sagt också när du har svarat på frågor åt polisen. Ja. Du, det var väl det jag sa nu också, eller? Ja, det var det du sa nu också. En sak med sikt. Du har ju fått lite frågor kring hur du känner inför det som du uppfattar att Kim har blivit utsatt för. Och att du i någon mån vill att han ska få upprättelse. Men hur känner du inför de personer som då skulle ha utsatt honom för det här? Är du arg på dem? Jag känner ingenting för dem. Jag tycker bara de är fega och kan stå upp för vad de har gjort. Du har ganska... Du har inga varma känslor för dem i vart fall, kan man säga. Nej, det kan man inte påstå. Är det samma känsla som du hyste för Mell där i samband med det första förhör? Men vad är liksom poängen med de här frågorna? Alltså poängen om jag ska plädera? Nej. Nej, men då svarar jag inte på den frågan för det blir en plädering. Nej, okej, men då kan du ställa en annan fråga. Ja, nej, jag var klar där. Mm. Förhört slut.